Linjen var inte riktigt toppen in mot Idet. Det var nästan så de landade i ljudtomtarna. Nu tar vi in en riktig världsstjärna. My name is Ingrid Klimke. I'm coming from Germany. I'm so thrilled to be here in this wonderful atmosphere. And my horse, Parmenides and me, we are ready for the next adventure. Ingrid Klimke. En av de mest rutinerade fälttävlansryttarna och otroligt framgångsrik just nu, sjua på världsrankingen, och var med och tog VM-guld i fjol med Tyskland i Kaa och EM-guld i somras i Blair Castle. Ja, otroligt duktig ryttare. Var länge med och fightade som de individuella medaljerna också i Blair Castle, men slutade till slut femma individuellt. Hon berättar för oss där nere, Grilla, att det här gillar hon. Hon älskar den här typen av hobby. Jag såg henne rida en gång i Stuttgart och hon gjorde en sån fantastisk rida där. Hon red så jämnt och fick med sig hästarna runt i svängarna, och där tjänade hon väldigt mycket sekundra på det. Ja. Det gäller ju att ha väldigt vändbara hästar. Här såg man ett exempel på hennes otroligt lydiga och väldigna hästar. Hon kommer runt i svängen där och klart det tjänar hon väldigt mycket sekunder på. Ja. Ja, att ledartiden just nu då, 72-65, det är det som gäller om man vill upp för ledning. Just nu Daniel Joslin, Nya Zeeland, i topp. 72-65 alltså. Det är riktigt bra här. Och där var hon riktigt verkligen. Och jag kollade otroligt väl i den här hästar och vände på en femöring. Men vi kommer ju att räcka också. Vi har en ny ledare. Ja, Ingrid Klimke tackar sin Parmenides. Så här ska det se ut, en sån här. Man ser det. Det är väl ridande häst. Hon får med sig hästarna runt svängarna. Och man såg på den här barnhockeysidigheten också, där de andra har ridit. Där kom hon runt, kunde mjukna på handen och hade hästen framför sig. Och i med det så hoppade den lätt över det hindret. Ja, härligt. Jag rutinerad. Och här ser man ju den här svängarna. Så den vänder på en femöring.